Nu så, nu är klockan 11:30 och jag tänker att vi drar igång det här webbinariet. Det är säkert fler som trillar in under tiden här, men vi startar så får vi se dem när de kommer. Välkomna! Jag heter Cecilia Hermansson och jobbar på Agroväst. Och det här projektet som håller det här webbinariet idag, det heter Steg mot ett mer klimatneutralt lantbruk. Och vi har faktiskt en blandning av människor med oss idag med lite olika språk. Så att jag kommer ta vår introduktion på engelska och sen kommer det vara blandat som sagt. So today we have a few sessions and we are going to talk about biochar and whether or not it is a financially viable option for different parts of the industry. And we will start by an English session by Adam O'Toole, and then we will actually have two more sessions with Mark and Edward, who will speak in Swedish. We are recording the webinar, so please keep your microphone and your camera off. And please write your comments and questions in the chat. We will bring those up in the end of the webinar. So please, if you do have your video or microphone on, you can turn them off. Så alltså vi spelar in webbinariet och därför vill jag be att ha kamera och mikrofon av idag, så får vi en bra inspelning. Och vi tar alla frågor, kommentarer och så vidare i chatten och vi kommer ta upp det på slutet. And there we go. And the first session, as I mentioned, is by Adam O'Toole, who works at Nibio in Norway. And please, Adam, we'll just see if we can have the last two video cameras turned off here before we start. You find that up in your right corner. You have a symbol with a camera. I think it says camera also. You just click that one and it turns off. Thank you. So Adam, please maybe a short description of what you are doing at work, and then the floor is yours, please. Thank you, Cecilia. Hi, everyone. My name's Adam O'Toole. I work as a researcher at Nibio, Norwegian Institute of Bioeconomy in Norway. I have my office in Steinkjer, which is in the middle coastal region of Norway. Agricultural area, looks a little bit like the picture behind me, except the weather's not so good today. Today I'm going to give a little bit of broad strokes about biochar economy in Norway, the market, different prices, potential value chains. In general, I'd just like to say that we're still, I would say, in the beginning phases of biochar commercialization in Norway. So this is something which is constantly under development, and I don't have all of the information. I'm not the oracle of all things happening in biochar, but I'll try my best to give an overview of what I've been witnessing. I've been working with this for about 10 years now, doing research on agronomic field trials and things like that, and also been involved in communicating this topic to many different actors in Norway. So with that said, I'll just share my screen with the presentation on biochar market and economics in Norway. To see where we are at this point helps to know where we've come from. So Biochar Research started back about 2009. So there was this first phase of research and really trying to get a handle on whether the carbon sequestration benefits of biochar are what they were seen to be or believed to be. And I think today we can say pretty confidently that the carbon sequestration benefits of biochar are quite clear.
So this has been well proven both in laboratory and in field testing that, yes, biochar does hang around for a long time. The second phase of sort of biochar development in Norway has been in really trying to look for applications for biochar and also communicating it to a wide number of actors. Biochar has been talked about in the Norwegian Parliament, it's been brought up a number of times. I think a lot of people in the research fields and political levels have an understanding of what biochar is now. In recent years, biochar has been mentioned in the IPCC reports. So we can see the trend is that there's going to be more use of biochar, and that it's a promising solution for climate mitigation in the agricultural sector. But when it comes to economics, it was still really at the stage where it's not so profitable, and it will require subsidy to or really good commercial applications in order for it to really start taking off. And that's where we're at the moment. There's a pilot subsidy which began in this region of Norway and Trøndelag last year and this year, which is paying a smaller number of farmers an area subsidy, so for a certain amount of biochar to be put in the soil, and these are the beginnings of a compensation plan for farmers. And I imagine that this type of development will increase in the future. Norway has signed on to the 4 Promille initiative, which many of you probably know about, in order to compensate for climate emissions globally is to increase carbon in soil. So this is a good thing. There's a soil health program which was started in 2020. This is, at the moment, it's just in the form of a working group and a report, but there are plans to make a more systematic soil health program across all of Norway. In 2020, there was a ban on the cultivation of new areas of peat, protecting soil carbon. There's someone who has their microphone on, if you could turn that off. And as part of the agricultural sector, there's a climate plan for the next 10 years. They have an ambitious plan to reduce carbon emissions by 5 million tonnes CO2 equivalent. And about 30% of this is assumed to come from an increase in soil carbon sequestration or efforts to do so. And this could include, among other efforts, biochar, cover crops, composting, and things like that. So in general, we're saying that this is a topic which is well acknowledged in Norway. It has a lot of political and support, and also support from the agricultural sector. And there's a lot of optimism on the potential benefits. We recently gave out a report which is available at this link below, which summarized a literature review of the effects of biochar used in the farming sector for growing crops to be used in animal husbandry and such. In general, we can say from field trials, there's been limited agronomic effects from biochar. So to say it shortly, I don't think that using biochar in its pure form will have a direct payoff for farmers in terms of if that's the expectation to buy biochar in order to, with the expectation of 5 or 10 or 20% increases in yield. I think that's an unrealistic expectation. So we're going to have to fund it in other ways. If you look into the studies on the use of biochar and composting, yes, it has been found to improve the composting process. We did our own study and didn't find any additional benefit of the biochar compost compared to compost alone, but other trials have found synergistic benefits for these products. One thing that could be said is that the
the introduction of biochar in compost is a long-lasting factor. You know, it's a long-lasting ingredient which doesn't disappear, doesn't get eaten up by the microbes. So one thing which doesn't often come forward in the discussion about economics is that, yes, biochar is a quite expensive material, but it's here for a long time. So you spend a lot more money now, but that benefit will accumulate over time because the microbes aren't eating it up. So it will have longer term soil improvement benefits. And in a review of global studies where biochar is used as an ingredient in fertilizers, we did see that there was on average a 17% increase in yield compared to just nitrogen fertilizer, mineral fertilizer alone. But we're still working intensely on this topic in Norway, at least, to prove whether, you know, how we can use biochar in fertilizer products. So that's something still under development. In this talk about economics of biochar, I think the bioenergy component is very important, especially in the Nordic region. We have the need for heat, and I think that gives the Scandinavian Nordic countries somewhat of a competitive advantage because we can employ pyrolysis and gasification technologies, which are in some ways simple in that, okay, you can have a machine which produces biochar, which produces heat, and you can use the heat directly for something which you're currently paying money for example, electricity production of heat. So we should be using as much as we can of bioenergy for heat, and to replace the need for using a lot of money on heating our spaces with electricity. Innovation Norway, which is the sort of financial body which helps businesses in Norway to fund innovation, and it has a bioenergy program, and their pot of money to help finance bioenergy plants on farms was already used up, I think, in March, and they cut off applications in May, so it's already used up. I did notice in the last budget proposal that they're going to increase this pot to 50 million to 162 million next year. Approximately bioenergy production costs is about 64 öre per kilowatt hour, and the sale price of this can be around 85 to a krona per kilowatt hour, but even larger district heating plants can go a lot higher than that because they do actually follow just under the electricity price. So a lot of them have been making quite good money with the very high electricity prices which we've seen in the winter. This is just a snapshot from VG newspaper this morning showing you the prices in Norway at the moment. You see very large differences in southern and western Norway compared to Trøndelag, mid Norway and northern Norway, up to 10-time difference in the electricity prices. And this has to do with where we're importing and exporting these, where these electricity markets are connected to, either to Europe, either to Germany or Denmark, or in mid Norway and northern Norway to Sweden. So also the opportunities for making use of heat will differ in Norway as well. Currently, this is just from a sort of a general market survey done globally. We see the global biochar market was valued at 171 million in 2020 and is projected to increase to 588 million by 2030. These are very sort of wholesale, rough figures, but it does show there's a lot of potential in this market, and this is something which investors and business people are taking notice of. The current market price for biochar in Norway is about 8,000 kroner per dry ton, or between 3,000 to 4,000 kroner per cubic meter. This is sold in big bags, and
on a retail scale, online shops and smaller retailers selling in 20-litre sacks or less, it can be a lot. They can get a lot more money for that, up to 15,000 krona per cubic, or even more. Some retailers are selling at. So it's quite lucrative when you start selling it in small levels. But then again, we don't really know how much of this is selling, and I don't have that. I'm not privy to that information. Looking at the profitability of a biochar plant, we only really have a few biochar plants going in Norway. I mean, you could count them on your hand at this stage. But for the ones that are going, for example, the one in Rødsøgda, Opplandske Bioenergy, we're talking about, after subsidies and such, a return on investment of under 5%. And that's assuming that you sell all the biochar that you're making at that price, which some would consider a high price, but it's the price that's needed to make a return on investment. That company, Opplandske Bioenergy, they're also been successful in getting their product certified under the EBC, European Biochar Certificate, and they've also been done an LCA and been included in the Pure Earth scheme for carbon credits, and that's selling at about 130 euros for a CO2 reduction certificate. That helps to subsidize or helps to make the product. It's an additional funding, but it helps to make the product more affordable for consumers. And in this biochar factory in Norway, the district heating, or the sale of the heat to nearby commercial customers, makes up about 20% of the revenue, which isn't a lot, but it is a stable and a predictable source of income. And I'm sure the investors and the banks which are helping to fund that are very happy to have the heat customers as well as a stable form of financing for these plants. Of course, the heat is also very important for drying the incoming wood chips. So some of the heat is used to do that, and then the excess heat is sold. So just to think about this is my opinion of how I think biochar will most likely find its way back to soil, because here our focus is on agricultural use of biochar and carbon sequestration. The payback times, I mean, I've done a few back of the envelope calculations. If farmers in Norway had gone out and bought, bags of biochar at this price and expected to pay it back without any subsidies and just increases in plant yield, it would take a long time. We're talking about years to get that payback. So it's quite an unlikely situation that farmers are, going to pick up the phone and, send me 10 big bags over right now, expecting to get an increase in yield. I don't think that's going to happen. So although in some cases you have high value crops in vegetable farming, where there might be a reasonable payback period and where farmers might be willing to invest in that. So here are some of the ways I think that we could see biochar being used. I think if we can find an added value or clear benefits for including biochar in organic and organomineral fertilizers, I think that will be one way where biochar gets back to soil. We might be talking, for example, in a fertilizer grain, for example, 20% of the volume or something like that. So small amounts, but it would add up over time. Another application is where biochar is found to improve animal health. So by adding it to animal feed, if this does mean that farmers are getting less diarrhea in pigs, for example, or whether there's less death of small animals, or reduction in veterinary costs, then of course this can be a clear way that farmers would be willing to pay that money if they get something
much better in return. The other thing is that with these, presumed high costs of biochar, many farmers will think, well, I'll make this by myself. I'll use simple technologies. I'll make a Kentucky kiln, or I'll make biochar in a hole, or I'll burn some materials in simple drum technologies, and this can be done. So you can make biochar very crudely and very easily. Of course, from what I see in this part of the world, when you have the opportunity to make biochar and you have the material, getting the moisture content down enough can be a problem. The more moisture you have in the wood, then of course the more smoke and pollutants they're going to be. So there's a trade-off between making biochar on a small scale and in a cheap way, and potentially the pollution involved. The other clear then benefit is that if we have more farm scale pyrolysis units in place, Edward Hamilton will be speaking later, so he'll give you more on what it's been like for him. And here, the clear value chain is being able to use the heat for yourself, for your buildings and your animal housing, and then either selling the biochar if you can find a market for it, or internalizing the biochar and using it on your own farm. And I'm sure there'll be a lot of innovation going forward where farmers are able to find good uses for it. And the final one is where either carbon credits or state subsidies actually go in and cover the cost of the biochar for the farmer. Another potential, actually this is the last one, another potential is where in a waste management strategy, companies actually give the biochar to the farmer for free. This, in Norway, this could take the form of, for example, an aquaculture company who might have a need to process fish sludge anyway, and make biochar out of fish sludge. Another example is making biochar out of granary waste, and I'll say a bit more about these two now. So in the aquaculture industry, for example, in freshwater hatcheries, you've got a lot of fish sludge and uneaten feed, which is coming out, and you have to do something with it. There's a requirement to process this and manage it by the government. So you either have the option of drying it, which incurs a cost. The other option is the pyrolysis of fish sludge, and here you would actually extract energy in a continuous process, which would be used to dry incoming fish sludge. Now, the advantage of that is that you save on energy costs compared to drying if you're able to extract energy from the sludge itself, and you stabilize the carbon. The disadvantage is that you lose a lot of the nitrogen content, so that a lot of the fertilizer value is gone, and the phosphorus is often bound up to become unavailable to plants. So there are some costs and benefits of that, but you could imagine a situation where aquaculture industry, they've done their job, they've managed the waste, they've stabilized the carbon, and they could give that to a farmer, maybe even for free. And then the innovation work to be done is to see how can we then increase or save the nitrogen which is being lost, or how could we find ways to make the phosphorus more available in pyrolyzed fish sludge. And there is actually some exciting new research showing how you can actually increase, for example, phosphorus availability in pyrolyzed sludges. I won't go into that now, but that is sort of research which has been coming out in the last 1 or 2 years. Another value chain example, I think, which deserves mention is that of granaries. This is a picture of a granary in the town of Steinsjø, where I'm living, and they actually at certain times have had they don't actually burn the waste there, so they actually have a waste problem in a way. They have to do something with the granary waste, and they were even sending it to Sweden, as far as southern Sweden, to combustion plants, which incurred a transport cost, and they were also using it as there was someone taking it for feed, but for some reason or another, these
they're looking for new solutions of what to do with granary waste. So there is a potential to use this in pyrolysis, feed the energy into district heating in local towns, and then potentially give the biochar, granary waste biochar, free or at a low cost to farmers to grain farmers who are supplying the grain in the first place. And in many cases, there's a like with fellowship and such, there's it's a collective, so there's a relationship with the farmers anyway. Farmers are delivering grain to the plant and going back with empty trailers, so there's maybe some good logistics in filling up these trailers with biochar, and where the farmers then get, you know, especially grain farmers are the ones that often need more carbon in the soils and have the least opportunity to put more carbon in, and probably the least amount of income to be able to afford the biochar. So there's potentially some solutions with granaries there. Turning quickly to the garden market, there's a potential opportunity in the next few years where from the environmental regulations, there's a call to phase out the use of peat in hobby garden products like at the garden centres by 2025. This could increase the demand for biochar and other organic materials such as compost, wood fibre. So potential opportunities for biochar to be included in new soil products. I would anticipate that the amount of biochar in these blends could be somewhere between 10 and 20% based on studies I've seen of the use of biochar in peat replacement studies. Waste management companies. So another business model is that, of course, you get the gate fee to take on garden waste or wood products or other waste from companies. Lindum has been doing some interesting work of how to use biochar and how to improve the capacity for landfills to take in new waste streams and manage pollutants in cooperation with NGI and their VOW project. So that's very exciting. And on the outside, or on the output, then there's the sale of soil products, value-adding compost products, and selling of new fertilizer products, for example, biochar and digestate mixtures. I did some research myself on this and have some papers out on biochar and digestate. So that's an interesting synergy there. So there's definitely a business model around waste management companies. We also did a study for a company on the western side of Norway where they were actually paying money to send garden waste from the west of Norway to combustion facilities in Sweden. So they were looking for solutions to see how they could instead use that more locally and put the biochar into compost. And we did a study where we looked at the potential to use wood trimmings from roadside clearings for that. So that was also, there's quite a number of waste management companies in Norway which are investigating biochar. And so for the farmers, I won't go into detail. I've already mentioned some of these things, but they're in the notes here. Animal farmers and vegetable farmers are probably the more likely to come out as the winners with biochar. One thing to mention with vegetable farmers around the Oslo Fjord, there's a lot of focus now on the eutrophication of the Oslo Fjord, and a lot of sandy soils are found on both sides of the Oslo Fjord, and where you have sandy soils, you often have vegetable farming. So the use of biochar could become more interesting as a way to slow down or reduce the loss of nitrogen from sandy soils into waterways. So in that respect, there could be regulatory controls which increase the demand for biochar in these farming situations. We do see in the latest the agricultural industry and the government are under negotiation at the moment, and in the government's offer to the industry, they have increased funds for environment and climate action by 30% in the 2023 budget,
and they're also creating a new sort of regulatory organ called BioNova, which will administrate and finance climate action. And they did mention in their document on page 137 that the knowledge and practice and how to increase carbon in soils is something which is important in the work going forward. And there's some of the numbers from that budget there. Is anybody interested? And that's all really I had to say. I probably went over my time, but apologize for that. And I'll hand it over to the next speaker. Thank you, Adam. That was perfect. Let's do that. And then, yeah, we did have a question here, and I'm thinking we will do most of the questions at the end, but this was quite specific. You talked in the beginning about composting, and then we had a quick question. What type of composting were you referring to? And I just muted you, so you have to unmute yourself there again. This was in aerobic composting, so thermophilic composting, like compost piles. That's what I was talking Compost about. piles. Yeah. Yep. Great. Thank you. I hope you got your answer there from the chat. And you also had a link to a fairly new study. Maybe you could put that one in the chat as well if someone wants to read more about those. Great. Då byter vi språk också, och våran nästa presentatör är Mark Pudge från Friesen, som är energirådgivare på Hushållningssällskapet. Och nu har vi ju då haft ett lite mer övergripande perspektiv på det hela, och nu får vi lite mera rådgivarperspektivet från Mark här. Så om du vill, men du kan börja med att berätta lite om vem du är, och sen så startar vi igång presentationen. Ja, tack så hemskt mycket Cecilia. Som sagt, jag heter Mark Pudge från Friesen, jobbar på HIR Skåne som energirådgivare åt lantbrukssektorn. Och den här frågan med biokol är väldigt mycket på tapeten, kan man säga. Det finns ett stort intresse. Så vår roll här är då att hjälpa lantbrukarna och förstå den här typen av affär och investeringen de behöver göra. Ska vi se, nej. Så, nu ser ni, syns det agenda? Jajamän, syns fint. Bra. Först kommer jag nämna lite om marknaden för biokol och för kolsänka idag och lite framöver. Nu har vi hört väldigt mycket mer så att säga från Adam, men lite vad det innebär för lantbruket så att säga. Och sen kommer jag gå in lite på hur själva biokolsproduktionen ser ut eller kan se ut på lantbruket. Och sen går vi in lite på kravspecifikation vid inköp, alltså när du ska köpa in det här, vad kan vara viktigt att tänka på. Och sen lite diskussion om kostnader och intäkter. Det kommer jag ha ett exempel och sen till slut en summering. Så som vi har hört, så som vi säkerligen alla är medvetna om, så är vi ju i ett tidigt skede för den här marknaden. Det finns stora potentialer, det finns osäkerheter, förändringar. Och idag det vi ser, det är att utbudet och även användningen av biokolet kommer att öka väldigt mycket de närmsta åren. Och därför är det också då viktigt att få avsättningar med stora volymer. Men det vi tror då, det är att priset på biokol kommer att sjunka
Idag har vi hört prisnivåer och finns hört högre också så att säga. Men i takt med att marknaden mognar så tror vi att den till viss del då kommer mättas så att säga av ett ökat utbud. Så idag till exempel kan vi få, vi hörde andra siffror från Adam, men ungefär 2000 kronor kubiken. Men vi tror att det kan sjunka till kanske halva det priset. Sen en annan väldigt viktig fråga, det är relaterat till de här nya användningsområdena, är att det kommer behövas en differentiering av biokol med hänsyn på funktionalitet, alltså vad det ska användas till. Man kan få väldigt många olika typer av biokol beroende på vilka bränslen man använder och hur själva pyrolysprocessen är uppsatt så att säga. Så därför tror jag att marknaden kommer att utvecklas så att du får som sagt differentierad biokol och då med det nya krav utifrån vilka användningsområden som man ska använda det till så att säga. Vi har även frågan om kolsänka. Den ser vi att den kommer att öka. Det kommer i takt med högre ambitioner att sänka utsläpp och så vidare, så kommer den här handeln med kork då att öka. Och om man tittar på alternativa sätt att binda biokol så är det här relativt billigt. Så vi tror att det kommer bli konkurrenskraftigt så att säga med alltså kolsänkan så att säga från biokolet. Idag ligger det till då slutkund ungefär 600 kronor tonnet, lite högre kanske. Men det tror vi inte att den nivån kommer sjunka, i alla fall inte som biokolspriset. Sen har vi ju stora förändringar generellt på marknaden, alltså inte bara biokolsmarknaden utan generellt i världen. Vi har ökade energikostnader för lantbruken. Vi har en omställning från naturgas och olja i Europa, vilket leder till ett ökat tryck på bioenergi. Vi har brist på vissa råvaror, järn, nickel, halvledare. Och det i sin tur leder då till ökade kostnader och ökade leveranstider. Så det är på många sätt en föränderlig värld. Sen ser vi också, eller vi har indikationer så att säga på att pyrolys med elproduktion kan komma att bli mer så att säga konkurrenskraftigt. Och som även då Adam var inne på så har det finns och kommer finnas ett ökat behov av förnybar basproduktion av el och i synnerhet då som använder lokalt bränsle. Så det är något vi tror också kommer på sikt att bli en intressant marknad. Ja, idag då det för lantbruk och det här är så biokolsproduktion på lantbruk. Lantbruket använder biokol utan att lantbruken producerar biokol. Och idag så har vi den stora så att säga det stora randvillkoret, eller det är att vi behöver tillgodose ett värmebehov som finns ute på lantbruken. Och därför är det då viktigt med att man har ett värmeunderlag över året. Eller ett stort värmeunderlag över året. Så den här typen av installation blir alltså mer relevant för lantbrukare som har ett stort värmebehov. Och det vi typiskt ser, det är att man har idag en fastbränslepanna
Och det kan jag nämna, det värmebehovet är ju för att värma upp byggnader och så vidare. Ibland det finns det kopplingar till lokala fjärrvärmenät och så vidare. Och sen är det då att torka spannmål. Så idag finns det typiskt då en fastbränslepanna, en fliseldad, säg. Och att man då ersätter den med en kombination av en fastbränslepanna och en pyrolyspanna. Med skillnaden att fastbränslepannan hanterar effektvariationer medan pyrolyspannan vill ha så att säga en jämn produktion. Detta leder till att man får ett ökat bränslebehov eftersom en del av energin så att säga i bränslet blir kvar i biokolet. Men som vi har hört då så leder det här till 3 intäktsströmmar, nämligen värme, biokol och kolsänka. Vid ett inköp då av ett sånt här system då är det ju viktigt att man har en tydlig funktionsbeskrivning av det system man vill köpa. Alltså att det system du installerar ska kunna tillhandahålla eller tillgodose de behov i synnerhet för värmebehov som man har. Sen är det en fördel, inte alltid möjligt, men en fördel att ha en leverantör av hela systemet. Alltså inte bara en pyrolyspanna utan pyrolyspanna kombinerat med fastbränslepanna och andra komponenter. Så du har en leverantör som man hanterar. Sen är det också viktigt att vara tydlig med vad det kräver för drift och underhåll och dess kostnader så att säga för detta. Sen kan det också vara en fördel att ha en flexibilitet för vilket bränsle man använder. I takt med att bioenergi eller användning av bioenergi ökar så kan då olika typer av bränslen variera i pris. Så om man har ett system som kan hantera variationer eller olika typer av bränslen så har man då en större så att säga, möjlighet att anpassa sig eller välja det bränsle som blir mest ekonomiskt lönsamt. Inför en investering så är det viktigt att säkra kostnader men också leverans av bränsle. Så att man vet vad drift och underhåll kostar men också vad bränslepriset ligger på och att man faktiskt får den här leveransen. Det är en väldigt viktig aspekt. Sen är det ju då också viktigt att säkra intäkterna så att du vet att du får ett biokol som certifieras som du kan sälja. Och då kan man till exempel ha en dialog så att säga med en köpare biokol att få till ett leveransavtal under en viss tid så att du kan säkra så att säga den intäkten. Och sen också då att du kan sälja din kolsänka. Och sen självklart då som rådgivare är det väldigt viktigt att inte basera sina investeringsbeslut på glädjekalkyler så att man tar höjd för variationer som kan ske så att lantbrukarna tar så att säga medvetna beslut. Ett exempel då från ett lantbruk. Idag finns det en fastbränslepanna. Idag går den på halm, använder 1200 ton om året. Och genom att då byta det systemet mot en kombination av fastbränsle och pyrolyspanna så ökar, och i det här fallet man då inte säger att gå över till flis, ökar själva bränsleanvändningen. Men i sin tur så ger det då en ökad intäkt. Vilket då leder till att du får en väldigt kort återbetalningstid under då förutsättningar att man får stöd från klimatklivet. Ja. Så en summering kring lönsamhet för biokol för lantbruk.
Som vi har hört flera gånger, marknaden är under snabb förändring. Vi är i tidigt skede. Det pågår både på användning av biokol men även så att säga på produktionssidan och leverantörssidan stora förändringar. Men det vi ser är att det förefaller ekonomiskt och miljömässigt väldigt intressant. Men att det är då viktigt att säkra att det tekniska systemet, du har leverans av bränsle och att du får intäkter så att säga från de här 3 källorna, alltså värme, biokol och kolsänka. Ja. Tack så mycket. Jättebra, tack så mycket där Mark. Och vi har fått in ett antal frågor här också, men jag tror jag faktiskt gör så fräckt att jag väntar med dem till efter Edvard har pratat också. För jag har en känsla av att några av dem kommer vi faktiskt att få svar på av nästa talare också. Så där hade vi ett litet rådgivarperspektiv lite mer. Nu Edvard Hamilton, du har en pyrolyspanna och har haft ett antal år och du är också lantbrukare. Så att här får vi nu verkligen i botten av den här silen som vi gått igenom. Vi började övergripande och lite rådgivarperspektiv och nu ett faktiskt verkligt exempel. Så att vi får se vilka svar som vi får av dig här. Varsågod Edvard. Tack så mycket Cecilia. Ska vi se, ska vi få igång det här. Så, det fungerar va? Det fungerar fint. Du nickar, kanonbra. Ja, hej. Jag heter då Edvard Hamilton. Driver gården Hjälmsäter som är belägen här på Kinnekulle. Lantmästare och snart 42 år gammal. Jag brukar säga lantmästare är ju någon som kanske inte alltid har läst alla ämnen i skolan, för det går ju rätt fort den utbildningen, men är rätt sugen på att hoppa på saker. Och mitt intresse för biokol kom för snarare 6-7 år sedan. Och varför då? Jo, men vi har ju en gård här som släkten haft i många herrans år. Och spannmål är ju mitt huvudämne som jag tycker är intressant och jag brinner för. Även skogen. Sen har vi då en hel del naturreservat. Vi är i ett UNESCO-område med allt vad det innebär. Så att miljöaspekten här kommer lite ganska naturligt, att man faktiskt inte bara vill utan man har runt omkring sig tanken och ena med andra. Och för det så, de här naturreservaten med mycket betesmarker med gamla ekmarker, har vi lite får och lamm som sköter om det. Vi har även en liten hus och torp och lite lägenheter vi hyr ut och en stor flygel som vi har lite kalas. Och nu känns det som den här sommaren att det kanske blir lite verksamhet där. Det har ju varit lite lugnt de senaste 2 åren. Ja, vi bor väldigt vackert. Det kan jag skryta med. Men det är svårt att leva på utsikten, och nackdelen att bo på västsidan på ett fint berg är att väldigt tunn jordmån. Alltså vi kan inte plöja åkrarna, vi vill inte plöja åkrarna heller, men det är sten och berg bara 30-40 centimeter under. Nackdelen också är ju att de flesta väder kommer ju från väst, och då stiger molnen på den här delen av berget och regnar när den kommer på andra sidan. Så vi får i genomsnitt här 100 millimeter mindre regn än bara ett par kilometer härifrån. Och det i kombination med dålig jordmån är ju att våra jordar håller vatten väldigt dåligt. Och det är där jag blev väldigt intresserad av just biokol och dess egenskaper att hålla vatten. Jag försökte då för 5-6 år sedan köpa kol och insåg att det var ju ingen som gjorde det. Och vi hade 10 år tidigare konverterat hela gården, slängt ut värmepumpar och elvärme och oljepannan i torken och satt hit en flispanna. Och den började ju, man inser att garantin hade ju gått ut och det kanske behövdes en backup på detta värmesystem som annars hade fungerat väldigt bra. Och då blev det ju så att vi åkte på en studieresa på Tyskland och hittade då en biokolpanna. Och här är bild på den, och idag ska vi ju titta då just på de delarna som
Paul Adam har pratat om här, att vi gör ju värme, men vi gör ju också biokol och vi gör ju klimatnytta. Allt det här hänger ihop. Man kan ju inte bara ena dagen säga nu ska vi göra mer klimatnytta eller mer biokol, utan det är ju värmebehovet som styr det hela. Och det fina med en sån här gård är ju gamla vackra hus, men de är ju också onekligen skitdåligt isolerade. Stenväggar som 1 meter tjocka kräver väldigt mycket mer energi än vad man kanske vill. Men i detta fallet så är det ganska positivt. Så vi kör ut värmen i kulvertsystemet till alla hus, och även då en bild på min spannmålsanläggning där, så att redan i mitten av juli så har vi fullt effektbehov då vi ska torka vår spannmål. Så vi har ett ganska jämnt värmebehov över året, men sen är det ju dagsvariationer såklart. Och då kan vi lösa det genom att vi just torkar flis med överskottsvärme som vi har generellt då mitt på dagen när vi har fullt solljus, och även om det blir varma nätter och sånt, så behöver vi inte gå in och justera pannans effekt så farligt. Det går ju att justera dem en hel del, men det är en väldigt trög grej. Vi brukar jämföra detta med att det är lite som en kärnkraftverksreaktor som vill ha en bra last hela tiden. Och då är det superbra med den här flistorken. Dels att vi får en torr och bra biomassa, och vi lagrar upp ett stort lager här nu under sommaren som vi sen då kan plocka ut i augusti när vi torkar spannmålen, och sen kan vi lagra på oss ett stort torrt lager igen som vi sedan kan nyttja till vintern. Fel jag gjorde där var ju såklart att flis är väldigt odryg vara, tar väldigt mycket plats, så att det ni ser på bilden här är ju mitt förråd, skulle ju klart varit större. Men så är det. Jag trodde inte jag skulle behöva torka flisen heller i början, för att det hade gått jättebra att elda den flisen i vanliga flispannan, men jag fick lära mig i den hårda skolan att det finns inga kolatomer i vattenmolekylen, så är det bara, och nu ska vi göra kol. Så att, ja, det blev en liten justering, men det här fungerar väldigt bra nu. Sen då får vi ju då produkten biokol. Och det var ju väldigt kul, för jag skulle upp mina åkrar, men det är ju också, som jag säger, det är för dyrt för lantbruk idag. I de stora kvantiteter. Man kan inte lägga på åkern och tro att man får tillbaks det, även om långsiktigt vi har varit där flera 100 år, samma släkt på gården, men det är samma där. Banken kommer ju inte godkänna en avbetalningsplan som är flera 100 år, utan det blev ju att vi skulle då sälja kolet. Detta var en marknad som verkligen inte var mogen när jag började. Jag hade storsäckar över hela gården. Och då blev det att vi bildade biokol.se, och de nu förmedlar biokol, för att marknaden har vuxit väldigt mycket, ska jag vilja säga. Speciellt här i Sverige. Jag vet att Norge går lite långsammare, men nu är vi ju 8 stycken biomakonpannor på spridda delar av Sverige, och behovet av kol har ju bara ökat, så vi ser ju faktiskt att priset snarare har stigit även på kolet. Men jag tror också, som föregående talare, att det kommer nog sjunka vad det lider. Men det som vi ser är att jag har fått många erbjudanden att sälja allt kol på ett bräde till en köpare, typ jordtillverkare, trädgårdsnäring och liknande. Men jag har hela tiden försökt att nej, vi ska se ut så att inte någon hamnar i samma läge som jag hamnade i, att det fanns inget. Även om det gjorde att jag byggde en panna, men oftast blir det att de hittar något annat substrat. Så därför så har vi väldigt många kunder, och de får inte köpa allt, utan de får köpa lite grann så de vet det bra. Vi håller dem nöjda för tillfället. Och här är lite bilder från just det vanligaste. Det är ju urbana träplanteringar, vattenfilter för dagvattenhantering och liknande. Men det är också en lantbrukare här som lägger det kring sina ensilagehäckar där korna står och trycker och drar och skiter och kissar. Där bryts ju halmen ner väldigt fort. Det blir väldigt blött och tråkigt. Och där lägger han ut torrt kol, och det löser mycket av hans stallmiljöproblem. Och han kommer varje år och vill ha lite mer. Och jag tycker sånt är jättekul. Vi då håller oss lite grann till ekonomin och vad det faktiskt blir här då. Och det är det. Vi stoppar in 5 kubikmeter flis ungefär. Kanske något mindre. Och ut får vi 1 kubikmeter biokol.
All min råmaterial kommer ju från skogarna precis runt om pannan här. Tyvärr skulle jag vilja säga, för det är ju så att vi har stora problem med granbarkborren här. Det gör en homogen biomassa som är väldigt bra såklart. Om vi ska ta en analys och kunden vill ha det kolet, så har jag samma sorts kol, för det kan ju förändras med vad man stoppar in där. Jag hade gärna sett att vi inte hade granbarkborrar och fick kanske söka lite mera efter kolet, men så är det kanske med de där 80 hektar naturreservaten, för att statens förvaltning av skogarna tycker ju att det är fullt naturligt med granbarkborrar och utveckling, medan lantbrukaren får böter om jag inte sköter det. Nu ska vi inte ränta mer om det, förlåt. Sen kommer vi då till tredje steget, och det är klimatnyttan. Hur får vi fram då vad för klimatnytta vi gör? Och då måste vi först ta fram en LCA-beräkning, och det måste ner på gårdsnivå, på produktionsanläggningsnivå. Vi ser, och detta är ett exempel då från min gård. Och vi har tagit med alla transporter, vi har tagit med det som processen är, vi har tagit med att jag har solpaneler på taken och så vidare. Och det här är ju väldigt spännande. Och jag vet, innan vi gjorde den här så var väl ingen så intresserad egentligen av det, och när vi väl hade gjort den var det så, gud vad bra det här blev. Och det här har ju helt klart blivit en spännande grej, och för i princip fanns det ju inga biokols removals att köpa för 3 år sedan skulle jag vilja påstå, och nu så finns det inga att få tag på för att allting tar slut. Och klimatnyttan som jag ser det här är ju att det kanske är lite mer än bara en LCAN. Dels så är det ju skalbart, vi kan ju bli fler som gör detta. Sen är det ju faktiskt kul att klimatnyttan hamnar här i Sverige. Vi kan säkra vårat livsmedelsproduktion. En lantbrukare kan tjäna på det, kan få bättre nytta av sitt gödsel, det kan stanna kvar i marken bättre. Och även som vi pratar om djurfoder, det är ju superspännande om djuren mår bättre, pruttar mindre metangas, äter mindre och allting, för att djurhållningen är ju starkt kritiserad ur ett miljösynpunkt, så att kan man hjälpa till där så är det ju superbra. Jag tror ju att vi i Norden har en väldigt bra djurhållning som det är, men allt går att förbättra hela tiden. Och sen just stabiliteten i det här kolet, det är ju superfräckt att det är liksom 1000 år och kanske mer. Jag brukar säga en halveringstid på kanske 3000 år, och det är ju riktigt, riktigt häftigt. Men som vi sa lite grann, att det är ju dyrare utrustning. Det kräver, för att få ut samma mängd energi till mina hus, så kräver det ungefär dubbla mängden biomassa. Och den, som vi sa, den behöver vara torr. Och vi måste då strukturera upp värmebehovet. Så det är inte riktigt bara att hoppa på. Jag får ju fråga många gånger, men varför bygger du inte vid växthus? Och växthus är ju väldigt energikrävande på natten. Och på dagen när solen lyser så kräver det inget. Så att det är svårt att planera med en bra värmeproduktion där, helt klart. Varför tycker jag då biokol just i klimatnyttan är så häftigt? Då ser vi lite på alternativen här. Idag är det billigaste som man kan kryssa in när man flyger till Thailand, så planteras det några träd. Ja, det är superbilligt och absolut ger det en effekt. Men vi vet ju att träden har ju en cykel, de bryts ner. Kan vi spåra detta så det verkligen blev gjort? Det görs ju inte i Sverige, här är ju lag. Hugger jag ner ett träd så måste jag ju sätta 4 nya träd på samma plats. Så det görs ju på ställen som vi kanske inte kan kontrollera det. Sedan har vi med Biomakon blivit inblandade i ett projekt där de har planterat träd på slutet 90-talet eller mitten 90-talet. Jätteområde på 35 000 hektar. Och det var för att binda koldioxid, för att kompensera för utsläpp som gjordes redan då, så tankarna fanns ju jättebra. Problemet var att de satte fel träd och de satte för många träd. Så nu har hela det området blivit helt uttorkat. Träden har tagit upp på den övriga vegetation och mångfald som fanns där innan. Och träden dör nu av sig själva. Och de ser det här som att det är ju ett jättestor brandrisk. De har inget vatten i den närliggande byn. Så att i princip behöver den här skogen huggas ner i förtid. Och då bad de oss att göra biokol utav alltihopa. Och det är ju rent omöjligt.
Men ja, rätt träd vid rätt plats kan absolut fungera. Sen är ju de här futuristiska fläktarna man ser i ökningen. Jag lyckades hitta en bild på internet och där är ju Bill Gates och de med alldeles för mycket pengar. Det är ju det här som är framtiden, menar de på, att man kan skrubba bort CO2 ur luften. Och absolut är det skalbart, speciellt när man jobbar i Photoshop här och bara gör bilden större. Men det är otroligt dyrt. Jag har hört siffror på att de idag kan på Island, där de har superbillig energi, binda koldioxid för ungefär 1000 euro per ton. Vi pratade om 60 här förut. Men där kan man kanske göra removals då. De tror om 10 år att de kan kanske halvera den kostnaden. Men den är ju inte färdig, tekniken. Och vi vet ju att det kommer säkert bli svårt att få ihop komponenter och allting där med. Och sen skapar vi faktiskt ett avfall. Ja, man kan göra CO2 till bakpulver, vet jag. Men så mycket bakpulver tror jag inte det går åt. Och vi behöver inte kolsyra läsken mer än vad den är. Och sen är det då ska det pumpas ner i marken. Och då pumpar vi också ner syre. Det är ju CO2. Och det här vet jag inte om det är superbra i stor skala. För att luften har ju alltid funnits här och luften behöver vi här uppe. Så därför tror jag väldigt mycket just på biokolet. Men är såklart inte som ensam grej. Men alternativen just för removals är väldigt få. Lite grann vad jag ser om framtiden här. Och då är biokol på vänstersidan här. Det är ju en jättehög efterfrågan just nu. Och användningsområdena är, jag får till mig nästan nya grejer varje vecka. Som köper kanske någon big bag, ska göra ett experiment och blir det verklighet och det fungerar så bra som de säger, så kommer det här faktiskt priset stå sig ganska länge, tror jag. Men nackdelarna, biomassan, ja, vid full förbränning får vi ut mer energi och just nu så är det energibrist i Europa. Så att det är klart, är det där vi står att biomassan tar slut och vi eldar olja och kol istället, ja, då finns det ju en nackdel med detta. Men där är vi absolut inte, och det finns otroligt mycket mer biomassa i samhället som inte tas hand om. Men som sagt, sen ska man dela på kol gjort av olika saker. Det behöver bli en mer bredare spann på kol från avloppsslam, kol från finflis. Det är ju helt två olika grejer. Men absolut kan det bli jättebra. Men pannan och den investeringen är lite dyrare och vi pratar om den är lite besvärligare för att reglera värmen idag. Och just CO2-handeln och den delen skulle jag vilja säga att på de här 2 åren har den exploderat, för just de uppskattar just att det är removals. De här billiga grejerna som trädplanteringar eller utsläppsrätter. Det får ju ett företag, om de lägger ner kolkraftverket så kan ju de ju sälja utsläppsrätter från det nedlagda kolkraftverket. Och det är ju inte värt någonting egentligen, tycker jag. Så att, och vi ser privata företag kommer direkt till oss i princip och vill köpa, för de vet att det är så spårbart det kan bli och det gynnar svensk lantbruk. Nackdelarna är ju som det är just nu att vi är för få och att utvecklingen går kanske egentligen för långsamt. Men det är ju de problem vi har med stål och halvledare och alltihopa, och tekniken kan absolut bli bättre. Men som jag hade en kund nu som ville köpa sig fri från sitt CO2-utsläpp och de i storleksordningen varje år köpte 20 000 ton CO2 utsläppsdel då, och om vi slår ihop alla maskiner byggda av biomakon i världen så binder de 14 000 ton om året. Och ja, då förstår man ju att det här är ju inte riktigt gångbart precis idag. Det här är inte den grejen som löser allt, men det är en absolut bra start detta. Men vi måste ju få större anläggningar och mer. Och jag tror alltså det kommer föda varann, för att sagt, vi har blivit fler producenter och priset på båda 2 grejerna har gått upp. Och det är ju faktiskt bra, som även priset på pannorna och metaller och allting har gått upp. Så krävs ju detta för att det ska driva på utvecklingen. Lite grann snabbt, jag satt och skissade på hur kommer intäkterna från min panna.
Och det ser ni där, alltså mer än hälften kommer från biokolet. Så det är en superviktig grej. Skulle det priset halveras så skulle ju kalkylen bli helt klart sämre. Men ser vi klart att energipriset går upp och jag borde haft större räkning på mina byggnader för värmen, så täcker ju det upp. Men man vill ju sagt, utgifter är en sak, intäkter är en annan sak. Även då, jag tror ju sagt, det biokolet skulle kunna droppa i pris kommer definitivt klimatnyttan och ta ikapp. Jag är inte orolig för det. Men också då lite kostnader vi inte ska glömma här. Dels det går upp med biomassa som jag sagt. Certifiering så vi får ordning på, så vi vet att kolet är korrekt gjort. Det är bra grejer, värmen är använd på ett bra sätt. Just nu finns det ju bara en certifieringsorganisation och det är ju EBC. Det skulle vara bra om det fanns fler som kunde konkurrera, så man kunde jämföra lite grann. Bara en sån enkel grej som att hantera storsäckar kostar ju faktiskt både hantering och de är gjorda av plast och nu är det plastbrist. Så de har blivit lite dyrare. Vi har faktiskt bakom mig nu står en traktor och vagn som ska ner till återvinningen, för det ska ju samlas in grejer idag här. Sen kostar ju lite grann LCA-uträkningar och sådana administrativa grejer också jämfört med en vanlig förbränningspanna, så hade det ju aldrig dykt upp sådana här grejer egentligen. Men jag tycker ju helt klart att det här har varit väldigt positivt för min gård och jag spår att det här kommer hålla sig ett tag. Ja, det var väl ungefär min presentation som jag har. Se här. Jättebra där. Tack så mycket. Då har vi verkligen fått ett perspektiv som är i verkligheten, skulle jag vilja säga. Vi går över till den delen. Jag ser att det kommer frågor i chatten och jag ska göra mitt bästa för att ta upp dem. Men jag tänker att vi börjar med det här med att ni har varit in alla tre egentligen på att det är en hög efterfrågan på biokol, alltså det fysiska biokolet. En fråga där till att börja med, till kanske Edvard till att börja med, vad tror du att marknaden skulle kunna svälja? Hur många ton skulle, om du hade produktionsförmåga till hur mycket som helst, hur mycket skulle du kunna sälja? Det är en väldigt spännande fråga, helt klart. Jag skulle tro att marknaden kan svälja kanske 10 gånger vad produktionen är idag i Sverige. Sen är det ju, det är ett avlångt land, det väger väldigt lite så att det är långa transporter. Så det är ju jättebra om produktionen är spridd också över landet. Men jag skulle tippa på att marknaden kan svälja mycket, och som sagt, de projekt som vi skickar vårt kol till, slår de väl ut så möts efterfrågan ännu fortare upp än vad produktionen ökar. Sen kanske inte slår väl ut, men jag har lite svårt att tro att det inte skulle göra det, för det har inte hittills gjort. Så att då har vi verkligen, det är kanske svårt att sätta siffror på exakt hur många ton det skulle vara, både i Sverige och vi har med oss deltagare från Norge och Danmark och säkert fler länder också. Och jag tror att det är någonting som gäller för alla de skandinaviska länderna här, att men det finns en stor efterfrågan och den går att fylla. Och bara för att fortsätta lite grann på det ämnet, att Mark, du var ju inne på att du är också inne på att det är en hög efterfrågan just nu, och man kan ju fundera lite på tidsramarna där. Är det en bubbla som vi är inne i nu, att det finns mycket stor efterfrågan på biokol, eller kommer det här att hålla i sig ett tag? Ser vi där. Det är ju en väldigt svår fråga, och det har ju, som vi har varit inne på, att göra med å ena sidan en ökad efterfrågan, och det i sin tur har ju, som Eva har varit inne på, nya användningsområden. Man pratar om väldigt olika typer av användningsområden, men samtidigt, i och med att du har de här höga priserna nu, så tror jag att vi kommer se en stor ökad produktion. Sen och vi tror att
i alla fall de närmsta åren. Alltså de åren för vilka du som lantbrukare ska ta ett investeringsbeslut. Där tror vi då att det är viktigt att inte göra för bra glädjekalkyler, utan att man ser lite på sikt, men att man har utrymme så att säga att priset kan minska. Bubbla. Nu som sagt, man pratar ju om biokol för väldigt många olika saker, och många av dem kommer sannolikt inte att få en utväxling eller så. Men bara om några faller ut så kommer ju marknaden att öka väldigt mycket. Ja, men verkligen, det kan jag hålla med om det. Och en del av marknaden handlar ju såklart om vilka kunder, vem är det alltså som köper biokol? Vi har ju varit inne på att det är för dyrt för lantbrukare att köpa biokol som det är idag. Ett förslag är ju att är det kommuner som köper det mesta. Och den kanske frågan är riktad till Edvard där. Framförallt, är det svenska kommuner som är din största kund för biokolet? Slutkunden är kommunerna, ja, och de ser ju faktiskt inte att det är för dyrt, för det är klart, ett träd i storstan kostar ju, vad de har räknat ut, kanske runt 400 000 att sätta. Sen ska du ha en sån här påse med vatten som du ska åka och fylla på runt det trädet i 4-5 år. Det är en stor kostnad. Kan du göra att trädets chanser är större att överleva med kanske biokol för 4 000 kronor som är 1%, och du sparar in även då bevattning och sådana grejer, så är det ju en no-brainer för dem. Sen kan ju inte de bygga och göra hur mycket som helst. En spännande kund som har kommit in kanske lite grann är ju biogassektorn också. De har ju börjat använda biokol i processen och kan ju öka det där, och då kommer det ju ut som ändå efter processen ut till lantbruket. Så att nej, lantbruket har potentialen att kunna äta upp hur mycket som helst utav biokolet på sina åkrar, men det måste ju gå andra vägar, skulle jag tro. Jag håller med. Och nu under panelen, Mark, Edvard och Adam, ni får gärna på videon om ni vill. Jag tror att bandbredden ska klara det. Så att, för vi har en nästa fråga. Vi har pratat mycket om det här med kolsänkor och den delen, och en kommentar som kommit in i chatten handlar om EUs nya reglering som de tänker sig ska komma om certifiering av såna här kolkrediter inom jordbruket. Och den frågan tänkte jag faktiskt ställa till Adam som har lite mer övergripande. Har du någon insyn i hur det här kan påverka lönsamhet egentligen? You mean the question about the European Union? That I do. Yeah. I don't have an insight directly into this new regulation. But in general, I do know that the EU is working to incentivize farmers for carbon farming. I think carbon farming is the term used in general. I think what I also do a study here, agronomic study here with cover crops. If you think about the Norwegian Farmers Union's climate action plan, as I mentioned, 5 million tons CO2 in the next 10 years. And it doesn't say specifically which technique they will use to do this, but it could be a collection of techniques. But let's say it was cover crops, biochar, and compost. There's been a lot of studies on cover crops as well in grain farming. And just to note that cover cropping is really good for the soil and soil health, and it should be done anyway. But it's not a quick fix either. This year I drove past our field and the reindeer were eating my cover crops, right? And they were pooing on the wrong plot, right? So they were ruining my experiment.
But, you know, plus now we have to put herbicide on the cover crop before we can plow again and start again, right? So some of that gets lost. Okay, some of it goes into the soil and some of the roots go into the soil and increase the carbon, but it's a very slow process, and it'll take us 5 to 10 years until we even see changes in the soil carbon with cover crops. And if the season doesn't work, or sometimes it rains, sometimes it doesn't, you know, if you get a good establishment of the cover crops. So, you know, what I'm trying to say is 30% of the Norwegian plan is to build soil carbon. But we don't know exactly how we're going to do it. And we also know from long-term field trials that even when you have cover crops in, even when you put the manure back on the soil, even if you put grass rotation into cereals 50% of the time, 2 out of 4 years, sometimes you still go in zero. You're not increasing soil carbon, you know, so maybe the best you can do is to maybe maintain it. But the point is it takes a lot of energy and materials and carbon to put back in the soil to get it building soil carbon. So we might think this is an easy thing to do, but it's not. And I think when discussing biochar, that's why biochar is very interesting, because from day one, you can count the carbon, or you can predict how much carbon is going to be there after 100 years. So from sort of a logistical, accounting, business perspective, something you could bank on, even though it's more expensive, in my eyes, it looks a lot more straightforward, especially for these customers who are coming in through like Puro Earth and Microsoft and all those things. They're able to, it's very easy to explain in a way how it works. So I think that gives a lot of strength, I think, to the biochar solution. Even though I'm not saying we should not do the other things, we should do them all. And maybe there's even benefits of combining cover crops and biochar in terms of clover and things like that. Indeed, and I think that is true for also with the whole standards and certification schemes, that we shouldn't just go with one system. We shouldn't just go with the European Union system, but these private market and voluntary markets are very important to well, influence the profitability in the biochar market as well. En till kommentar på det var ju att många livsmedelsföretag, de behöver ju öka sin eller skapa kolsänkor, och det kan ju också då vara ett incitament till att den här marknaden faktiskt kommer att växa mer och mer. Men jag tänkte nu, vi har varit inne på det här som kanske är en svensk grej med klimatklivet, har det nämnts ett antal gånger, och bara för att förtydliga, det är alltså ett stöd som man kan få i Sverige. Och Mark, vet du hur mycket, ungefär hur stor procent av en investering är det man kan få där? Det kan vara upp till 65%. Upp till 65%. Så det är faktiskt en betydande hjälp när man vill göra sånt här. Och jag vill bara nämna att det här stödet är då specifikt för åtgärder som minskar CO2. Så det är kvoten CO2 per investerad krona är det som är det viktiga. Just det. Vi hade en till fråga där till Mark. Du hade en slide där vi hade intäkter på 1,3 miljoner svenska kronor per år. Vad var det den beräkningen grundade sig på? Bara vill förtydliga. Det handlar om att titta när du går från, du får jämföra med dagen, att du använder så här mycket, i det här fallet var det halm, och du går över till flis, då får du en ökad kostnad för bränsle. Men sen å andra sidan då så får du det här biokolet som du säljer, och du får kolsänkan.
Så när man lägger ihop de här två så ser man att även om driftkostnaden och du har en högre investering så att säga, så får du en intäkt. I det här fallet så får du ingen intäkt från värme eftersom de använder det själva så att säga. Så där har de, så värmebehovet är detsamma, men du får de här 2 extra intäkterna. Just det. Och där är vi också inne på en intressant del, det här med olika intäktsströmmar och olika produkter som man kan få ut från en pyrolyspanna. Och vi har varit inne på, vi har ju räknat upp biokolet såklart, vi har värmen, vi har kolsänkan. Mark, du var också inne på att man kan göra el i samband med pyrolysen. Adam, du kanske vill ha en input. What other products would you be able to sell from a pyrolysis establishment? One thing which I think the Finnish have done a lot more study on it is that on wood vinegar, we can think about wood vinegar is a very sort of it's a cocktail of different acids and chemicals and things like that. But it's been a lot of use of wood vinegar in traditional agriculture in Asia for plant protection. We see it has plant biostimulant effects. This is a potential area which could be put more research money into, especially when there's potential bans on the use of glyphosate. So we need to come up with new solutions for herbicides and plant protection. I think also I could see potentially, well, this is a little bit of on the edge idea, but we see the world is in dire straits in terms of economic system really that we have created globally. And some theorists talk about creating new ways of managing currencies. You know, we went from a gold-backed standard to fiat currencies, and some people are trying to imagine new ways of producing money systems, right? How you could create a unit of currency which was more in line with the natural world. And what we've heard already today is that, you know, the process of creating biochar is not so easy. You need machines, it needs to be done right, you need to dry the material. You know, just like when they make Bitcoin, there's this, you know, this idea of it takes work for the computer to make these mathematical calculations. So it's not easy to, you have to put energy into creating the Bitcoin. And in a similar way, you could think of, could we do something with biochar, sort of like a carbon-backed currency of sorts, such that you could have a local currency, for example, which was backed by Edward. For every ton of biochar which Edward created on his farm, he created into existence a unit of currency, maybe which was used regionally or locally or something like that, so that there was some sort of link between the money supply and what we're not needing to do for climate change, which is to bring CO2 down. So I don't know how to do it. We need some economic geniuses out there. But what I'm saying is that instead of having a money supply which just grows and grows and grows and grows and grows, we have trillions and trillions and trillions and trillions and trillions of dollars or krona or expanding amount the world. And with the expansion of that money, it's being used to compete for ever dwindling resources, right? But what we need to do is recreate an economic system where the money supply is somehow balanced with the biogeophysical limits of the planet and our need to bring the CO2 down. So it could even be a temporary currency solution, something like that. These are just sort of ideas I've been thinking of, and other people have been thinking of it, but could be an exciting new way to think about linking
carbon reduction and money systems, because we have to think of all these things together, you know, agriculture and the money system and that sort of thing. So if there's anyone out there who knows how to do this, please put some thought into it. I think that would be a very good idea, and biochar is a very strong link between finance and the environment, really. Som avslutning här så har vi en fråga. Om vi tänker lönsamhet, är det alltid bra att producera biokol? Ni har varit inne på det lite grann allihop, men det behöver inte svara så kort som ja eller nej, men i korta drag, är det alltid en bra idé med biokol? Edvard, vill du börja? Ja, nej, men det skulle ju vara enkelt att säga ja där, men det är det ju inte kanske egentligen då, på grund av just värmebehovet är ju det som styr. Vi ska ju inte slösa på den energi vi har och fläkta bort värmen. Den kommer absolut behövas och energin finns ju bara en mängd. Så att det är inte, har du bara ett litet boningshus med lite solpaneler på och en lagom värmepump och så en jättestor spannmålstork bredvid som behöver energi 1 månad om året som ersätter olja där, då tycker jag man ska ha en vanlig pelletsbrännare som är en billig investering och som löser jobbet. Det ska absolut inte vara en biokolanläggning. Men generellt, jag känner ju de dagarna på året som min flispanna får gå in och stötta biokolpannan för det är för kallt. Eller jag behöver ännu mer effekt till torken och sånt. Det känns ju som ett bakslag för mig. Det är ju nästan som oljepannan är igång. Så att på många ställen skulle det absolut kunna vara mer baslast med biokol. Och den främsta nyckeln kanske egentligen är ju Sverige, Nordens stora utbyggnad av fjärrvärmenät. De är helt fantastiskt runt städerna. Där ligger det alltid och drar en himla massa med energi. Men lite politiska rackarspel där är ju att kommunen äger det. De sitter där och vill tjäna pengar i sitt kommunala energibolag. De vill ju inte köpa in någon värme för de kanske till och med får betalt för elda sopor där. Som vi oftast importerar från Norge eller Storbritannien för att tjäna pengar. Så att det är inte bara att komma in på de ställena. Men där skulle det absolut alla dagar i veckan fungera med en hel del biokolvärme. Som kanske vi lantbrukare kan leverera material till och sköta och ta tillbaks biokolet. Så att inte det går tomma kärror som vi sa. För det är också onödigt. Och då är det en sån placering bättre än just den lilla gården med söta varma torpet. Ja, just det. Ja, men så är det. Så det beror lite på vilket system man redan är inne i. Mark, lite snabb din tanke om detta. Är det alltid bra med biokol? Nej, men det är väl helt i linje med Edvard. Det ska vara meningsfullt, inte bara ekonomiskt. Även om det hade kunnat vara ekonomiskt att fläkta bort värmen så är det ju inte en bra lösning. Och du får inte ens göra det för att kunna sälja din biokol. Så för att det ska vara meningsfullt på alla sätt och vis så ska det finnas ett värmebehov. Så det är ju för den här typen av pyrolyspannor som sagt. För el då är det ju att du ska ha ett elbehov. Men ja, man kan ju sälja elen på ett annat sätt. Men när det kommer till de här pyrolyspannorna så är det värmeunderlaget som är det dimensionerande så att säga. Bra där. And Adam, do you agree that the heating system is a key to making biochar financially viable? Yeah, I agree with that perspective. As we see it both in Norway and from Edward, it was about 20% of the sales or the income, but also that's also after he's used probably heat for drying incoming feedstocks. And I even see myself here trying to make biochar in my backyard. You know, we just don't have the weather and time, sometimes unpredictable weather to dry it out. So that heat component is so important to get the good feedstock. And we really have no really good, I mean, there will be some temptation to make biochar simply from simpler technologies. And it can be done when you do have dry feedstock, but it's much more variable and it's up to user
how the user experience, and it's something which is very it's a little bit risky, I think, in terms of pollution. So connecting and using heat, I think, is very important. Right. That will be thank you. That will be the closing remarks. And I just want to say that this webinar is part of a project called Steg mot ett mer klimatneutralt lantbruk. Ni finner länken till projektet, hemsidan, i chatten där om någon vill gå in och titta. Vi pysslar ju både med sådana här webbinarier om biokol, men också en hel del med naturbruksskolor och fossilfria tekniker och annat. Så att är man intresserad av sånt så hojta till och ta gärna kontakt efteråt också. Och med det så vill jag tacka Edvard och Mark och Adam för att ni var med och berättade och gav era perspektiv. Och så vill jag såklart tacka alla er som var med och lyssnade och kom med frågor och kommentarer på det hela. Så ses vi nästa gång. Tack så mycket.